Välkomna till en ny video på kanalen. Idag blir det crazy, alltså sjuka berg- och dalbanor som finns runt om i världen. Och innan vi drar igång så är det dags för en shoutout. Den går idag till Mohammed Ibrahim. Och vill du hamna här på dagens shoutout, prenumerera på denna kanal, min nya YouTube-kanal, där det för övrigt kommer massa nya vloggar framöver. Flyttvloggar. Den är länkad ner i beskrivningen. Och följ mig såklart också på Instagram, Valin Lea, skriv en trevlig hälsning till folket. Men hörni, med det sagt tycker jag att det är dags att se. Har ni åkt någon av de här konstiga, helt sjuka, galna karusellerna som finns? Alltså jag, håll i hatten. Man blir lite åksjuk av dagens video, så håll i er. Vi kör igång på en gång. Första bana ut, det är en bana som är belägen i Taiwan. Den här är skräckinjagande på många olika sätt. Alltså den är väldigt snabb och åker helt crazy, men starten är nog den värsta. Man sätter sig på sin plats och åker upp. Man åker upp på en karuselldel som helt plötsligt börjar luta sig framåt. 180 grader, alltså du kommer liksom sitta och titta rakt ner. Och där får du stå i några sekunder tills släppet liksom, du släpps ner och åker, börjar hela karusellen. Alltså jag är sämst på att förklara, men alltså det är verkligen skräckinjagande och ja, starten är en kickstart om man säger så. Ni kan själva se hur det ser ut när man åker denna karusell. Wicked Twister. Men den här karusellen finns belägen i, eller berg- och dalbanan finns belägen i Ohio i USA. Och det här är den snabbaste och längsta berg- och dalbanan som man hänger i. För att här sitter man liksom i sin stol eller liksom sin åkplats och blir fastspänd runt överkroppen. Och sen hängs man fast, alltså hängs man fast, men man hängs i själva berg- och dalbanan. Ni förstår säkert vad jag menar, benen hänger fritt och man åker i en väldig fart, nästan mot 100 km i timmen, upp och så snurras man upp, alltså som en twist eftersom den heter Wicked Twist. Och så snurras man upp och så snurras man tillbaka och så bak igen och snabbt och hit och dit. Alltså den är helt galen. Jag tänkte lägga in ett klipp så ni får själva se hur den här galna berg-och-dalbanan ser ut. Batman The Ride är en berg-och-dalbana som finns i USA, även denna, på ett nöjesfält som heter Six Flags. Och jag har själv faktiskt varit på ett sånt nöjesfält. Det finns flera utspridda i USA och det är värstingkaruseller, värstingberg-och-dalbanor, alltså värstingåk. Är ni ute för rejäla adrenalinkickar så är Six Flags the place to be. I alla fall, The Batman. Batman The Ride, den berg-och-dalbanan ser kanske inte så allvarlig ut från håll på bild. Alltså när ni ser på de här bilderna tänker ni kanske, ja men där åker man gunga med lite upp och ner. Nej, den här är en värsting, tro mig. Jag ska lägga in ett klipp på hur det ser ut när man sitter och åker den här. Alltså man slungas fram och tillbaka, alltså snurras upp och ner, alltså den är galen. Ni kan själva se och sedan meddela hur ni mår efter att ha tittat på det här klippet. Steel Dragon 2000, den här berg-och-dalbanan är belägen i Japan. Och Steel Dragon 2000 byggdes år 2000. Och 2000 var även Japans år för drakar, så att det symboliserade liksom det året. Och den här är världens längsta berg-och-dalbana. Den är nästan 2500 meter lång, alltså väldigt lång. Och kommer upp i hastigheter som 153 km i timmen. Och i Japan så är det ju inte ovanligt med jordbävningar. Så att för att bygga den här
bergochdalbanan väldigt säker så krävdes det väldigt mycket stål för att kunna supporta hela bergochdalbanan. Skulle olyckan vara framme så skulle ändå bergochdalbanan hålla sig. Och ja, den ser ju ganska cool ut måste jag säga. Alltså ni ser, det är ett mästerverk, världens längsta bergochdalbana. År 2005 så öppnades det en bergochdalbana, King Dakar i New Jersey. Och här var även detta på ett Six Flag. Det här är en värsting. Så du kommer upp i över 200 km i timmen på bara 3,5 sekunder. Alltså förstår ni, över 200 km i timmen. Alltså man åker inte så snabbt med en bil. Och det här ska du sitta på en bergochdalbana. Alltså det är helt galet. I alla fall så är det här en värsting. Och jag tänkte visa er hur det ser ut. Alltså... det är helt otroligt. Bergochdalbanan sträcker sig hela 139 meter upprätt i luften. Alltså det är inte liksom fritt fall, utan det här är en bergochdalbana. Det är helt galet. Kolla in klippet så får ni själva se vad jag menar. Skyscraper är en bergochdalbana som planeras att öppnas nu år 2020. Egentligen var planen på 2019, men det blir lite förseningar. Men den här bergochdalbanan är utöver det vanliga. Alltså den ringlar sig runt en typ skyskrapa. Den uppger, alltså den uppger, den är 150 meter högt, alltså högt upp i luften. Alltså 150 meter upp i luften går bergochdalbanan. Det är helt galet. Alltså det skulle bli, alltså när den här bergochdalbanan öppnar kommer det bli världens, alltså högst upp belägna, inte högst upp belägna, men den bergochdalbanan som går högst upp i luften, 150 meter, förstår ni? Jag hoppar bungee jump från 150, nej, från 50 meter, då hoppar jag bungee jump. Den här alltså sträcker sig 150 meter upp i luften. Det är ofattbart. Det är liksom tre gånger mitt bungee jump hopp. Alltså det är sjukt. Den här banan, Skyscraper, finns, eller kommer finnas i, eller finns och kommer öppnas i Florida, i Orlando. Det tar en minut att åka hela. Och de säger att i vissa delar av den här bergochdalbanan så är man helt tyngdlös. Alltså otroligt. Hastigheter som 100 km i timmen kommer att uppnås. Och det här kommer bli en riktig värsting. Världens högsta bergochdalbana. Oh my god. Skulle ni vilja åka? Kommentera. Jag får typ så här fjärilar i magen bara att tänka på det här. Full Throttle är en bergochdalbana som, ja, den här är också en värsting och innehåller även denna ett världsrekord. Och den finns i USA på ett Six Flags. Ovanligt där, det är där Six Flags är de platserna du kan hitta de sjukaste bergochdalbanorna, eller sjukaste åken överhuvudtaget. I alla fall, den här har alltså världens, alltså världsrekord i världens största loop. Alltså 360 grader runt åker man in här, och den är alltså den största i världen. Ni ska själva få se, den är gigantisk. Alltså jag får som ett sug i magen när jag ser på klippet. Ni ska själva få se på klippet. Jag har fått sug i magen och nästan illa. Ja... nu med åren så skulle jag aldrig sätta mig i det här, men när jag var ung så skulle jag bara, yeah, vi testa. Ni är säkert taggade, eller kommentera, jag vill jättegärna veta. Skulle ni vilja åka de här galna karusellerna? I alla fall, kolla in det här klippet nu så får ni åka, i alla fall via video, på den här världens största loop. Striker är en bergochdalbana i Kanada, och det är faktiskt Kanadas snabbaste bergochdalbana som uppgår mot 130 km i timmen. Den här bergochdalbanan är extrem. Alltså i början är det ett fall som man typ tappar, alltså tappar hjärtat på vägen ner. Alltså det är extremt. I den här bergochdalbanan så åker man med en sån här 360 loop, alltså upp och ner i en loop. Och sen den här banan går även under marken. Alltså det är så mycket galet som sker i denna bergochdalbana. Jag tänkte visa ett klipp just där i början när fall, alltså det är som att den saktar in. Man väntar några sekunder så bara rätt ner. Vidrigt.
Det sjuka också med denna berg-dalbana är att det är många som sitter på en rad. Så det som sitter längst ut sitter liksom, det är inte en räls under du tittar ner på, utan du tittar ner på bar mark. Så den är väldigt skräckinjagande. Nästa punkt så tänker jag att det är lika bra att vi börjar med klippet här, så ska ni få se och berätta sen vad ni precis har fått se. Det är sjukt, håll i hatten. Ja, det ni just bevittnade var världens snabbaste berg- och dalbana. Den här är belägen i Abu Dhabi. Och alltså världens snabbaste berg- och dalbana upp på 240 km i timmen på 4,9 sekunder. Den här kallas Ferrari World. Alltså det är liksom tanken att du ska känna som att du åker i en Ferrari. 240 km i timmen, förstår ni hur snabbt det är? Alla som åker måste ha fallskärmsglasögon för att liksom det kommer för mycket luft på kort tid. Alltså det går så snabbt så att man kan liksom inte klara av det utan fallskärmsglasögon. Inte nog med det, efter den här raksträckan så går det ju upp mot en uppförsbacke. Den uppförsbacken mäter hela 52 meter, alltså jag höll på att säga centimeter, men 52 meter upp i luften, och kommer ni ihåg mitt bungee jumps hopp var på 50 meter. Alltså förvisso inte det längsta, men alltså ändå, alltså det är sjukt. Alltså det är galet. Alltså först 240 km i timmen, zoom! Och sen upp 52 cm. Men det läskiga är att det som sitter i Ferrari World, alltså i det här åket, har bara en boom över knäna. Det är liksom inga speciella säkerhetsgrejer, utan det är bara en boom. Tänk er själva bara whoop, rätt upp i luften 52 cm. Och så ner och så fortsätta hela racet. Ja, jag måste visa starten igen när den här berg-dalbanan startar och kommer upp i hastigheter. Det är helt sjukt, kolla in klippet igen. Takabisha i Japan är världens brantaste, alltså den som har mest lutning i hela världen. Den här berg-dalbanan är extrem. Jag tänkte visa först ett klipp på hur det ser ut när någon åker den. Så man står liksom från håll och ser på när andra åker. Då ser det ganska lugnt ut. Kolla in klippet. Ja, nu ska jag strax visa er ett klipp hur det ser ut när man väl åker den här berg-dalbanan själv. Man mår nästan illa av att bara titta på klippet, det är så extremt. Alltså tänk er, den här lutningen. Jag får gåshud. När jag satt och gjorde research till den här videon måste jag bara nämna att jag såg en berg-dalbana som såg ut så här. Alltså det här är det sjukaste. Tänk nu, det här är såklart inte äkta. Men tänk er nu om det skulle finnas en berg-dalbana där delar av berg-dalbanan var borta, så att man liksom slungades över till nästa del. Skräckinjagande. Det vore, alltså det är typ framtiden. Alltså ju längre teknologin kommer, desto mer risker kommer vi ta. Alltså oh my god. Så där har ni, det var mina 10 helt sjuka berg- och dalbanor som finns runt om i världen. Jag vill jättegärna veta vilken av de här skulle ni helst vilja åka. Kommentera i en kommentar vilken ni helst vill åka och vilken som var den absolut värsta. Eller om någon av er har testat någon av dessa karuseller. Jag skulle jättegärna vilja veta, har ni åkt någon extrem berg- och dalbana? Kommentera också det. Tusen tack för att ni tittade på dagens video. Jag blir superduper glad för varje kommentar jag får och alla tummar som ni ger mig. Så glöm inte att tumma upp även denna video. Tusen tack för att ni är bäst, glöm inte det, ta hand om varandra, och vill ni hamna på dagens shoutout, kommentera dagens shoutout, en hälsning, prenumerera på denna kanal, min vloggkanal som är länkad i beskrivningen, och följ mig på Instagram där det för övrigt kommer komma massvis med tävlingar. Snart drar jag igång en mobilskalstävling, snart kommer även en hårproduktstävling, massa kul på gång, så missa inte det. Ha en fortsatt fin dag, love you guys, puss på er, hejdå!